Vi heter Tilia för att det är trädet linn på latin. Och trädet har hjärtformade blad som står för den tryggheten som man finner hos oss. Men de här hjärtformade bladen har också taggar runt om. Och det är för den självkänsla som man kan bygga upp och stå upp för sina egna rättigheter. En av fyra unga människor mellan 16 och 24 år lider av psykisk ohälsa som ångest, oro och depression. Men det stannar inte där. Statistik visar att 3 av 4 berörs av psykisk ohälsa någon gång under livet, som drabbad eller anhörig. Trots det är det endast hälften som någon gång söker hjälp. Föreningen Tilia, tillsammans mot psykisk ohälsa, är en volontärförening som förutom att erbjuda stöd på internet har lokaler på 3 platser runt om i landet. Tilia behövs för att vi fyller ett typ av tomrum i samhället. Dels för att vi finns tillgängliga tider som ganska många organisationer och behandlande verksamhet inte finns. Som helger, jular, somrar. Dels för att vi också, vi kallar oss då mellanting. Är du inte så pass sjuk så att du hör hemma i behandlande verksamhet och psykiatri, men känner fortfarande att du mår så dåligt att du inte riktigt klarar av din vardag, att du skulle behöva lite extra stöd, då finns vi. När jag var 14-15 år så blev jag ganska sjukt svårt anorexia, men jag fick väldigt bra hjälp väldigt snabbt. Men jag kom upp i en normalt vikt och liksom livet kom tillbaka ganska fort. Men alla de här andra problemen med, konkret kring mat och att tycka om sig själv och acceptera sin kropp fanns fortfarande kvar. Jag kände ändå att någonting saknades. Jag behövde sammanhang eller en gemenskap, någon som förstod mig. Och därför hittade jag Tilia då. Och framförallt tror jag också att Tilia har hjälpt mig att inte skämmas över att jag såg mig som svag. Nu sitter jag här, jag bloggar för dem, även skriver på deras hemsida, och att det hade inte jag kunnat göra för 1 år sedan. Tänk en orm som simmar i vattnet. Ja, och så tar du bort pricken på å. Och sen har du Alaska. Tilia finns enligt 3 olika steg. Vi finns förebyggande, stödjande och opinionsbildande. I vårt förebyggande arbete försöker vi vara ute så mycket som går att föreläsa. Där har vi gärna med våra ungdomar som berättar om egna erfarenheter. Sen har vi ett stödjande arbete, där har vi en stödchatt som är öppen varje kväll mellan 9:30. Vi har mentorskap, man kan bli ihopkopplad med en vuxen under 1 års tid, så man får en trygg person där man kan göra allt ifrån att gå fika till om man kanske behöver hjälp med en anmälan eller behöver komma iväg till behandling eller så. Och sen det tredje steget i organisationen är det opinionsbildande. Varje år åker vi till Almedalen. Då har vi med oss ett gäng ungdomar som själva får berätta om hur de har blivit bemötta av vuxenvärlden. Förra året till exempel, då hade vi 4 stycken som hade olika erfarenheter av vård och behandling, men där det inte riktigt hade gått rätt till. Och så fick de ungdomarna fråga ut politiker om varför det är så här. Okej, sådana här städar man med om man typ, som typ får upp sånt här ludd på golvet. Jag vände mig till Tilia för att jag då levde med ett självskadbeteende och ätstörningar och mådde väldigt dåligt och hatade mig själv väldigt mycket. Då var jag 18. För mig så blev det väldigt, att det gick ut för väldigt snabbt liksom. Så jag hamnade inom slutenvården ganska tidigt. Och det var väl mycket där som jag kände att ingen förstod riktigt. Och att ingen såg mig bakom allt det där sjuka. Jag fick kontakt med Tilia genom sociala medier. Så jag hittade dem på Instagram. Då skrev jag till Ann-Sofie.
Och så blev hon min mentor och kom och hälsade på mig under tiden som jag låg på sjukhuset. Och fortsatte sen att följa mig när jag fick flytta till behandlingshem. Det blev liksom den som fick mig att våga börja liksom må bättre och börja våga satsa på att faktiskt välja livet. Så numera är jag volontär hos Tilia. Det innebär för mig att jag hjälper till på lite olika sätt. Det kan vara allt ifrån att hålla i ett söndagsmys och hänga med alla ungdomar eller föreläsa har jag också gjort en del. Och det är ju någonting som för mig betyder obeskrivligt mycket, liksom, att få göra det och bidra till något som jag vet är värdefullt och kan förändra. Unga killar är i regel sämre än unga tjejer på att söka hjälp. Den psykiatriska ungdomsvården ser en ökning i åldersgruppen 15-24 år, men också att antalet självmord i åldersgruppen ökar. Många unga killar söker sig till organisationen och till Tilia är alla välkomna, oavsett könstillhörighet eller sexuell läggning. En stor andel av sjukskrivningarna i Sverige beror just på psykisk ohälsa och det är ett stort samhällsproblem. Och det är viktigt att varje ung människa som drabbas av psykisk ohälsa blir sedd och tagen på allvar. Tilia gör just det. De ser, de tar människor på allvar och de är också med och belyser problemet. Det kan vara livsviktigt. Och därför så tar Idéer för livet och stöttar Tilias verksamhet. Jag tror att behovet av en sån här verksamhet som Tilia är enormt. Det vi vet är, om man ska ta någon typ av statistik, så är det 1 av 4 mellan 16 och 24 som lider av ångest, oro eller depression. Jag själv är en person som har mått väldigt dåligt. Jag har aldrig sökt mig till någon vård. Jag finns inte med i något register. Jag möter dagligen hur många som helst som har samma bakgrund. Att man mår dåligt men man vågar inte kontakta någon annan. Så jag tror att det finns ett jättestort mörkertal.